Ja, då ska vi se om vi hittar de fällda villebråden. Sätt ner i målen. Ja. Mycket blod här med. Ja, vad märkligt. Tarmarna hängde ut på den. Den kan inte gå till långt med sig. Där ser vi lite tarmar där. Inälve. Mycket märkligt. Fan, det kan vara. Här är ju inget blod här. Vad jag ser. Det är någon som har ätit tabletter på passet här. Mycket konstigt. Där framme ligger hjorten. Åh, jävligt märkligt. Vi ska gå och titta på hjorten. En hind. Sköt den i halsen där. Den var då. Jag sköt den precis. Man ser tornet lite längre fram. Jag såg att den precis mellan tärna där. Och det var ren ramaturen att bara såg något vitt skymta till. Så det var gott.